Hej, mitt namn är Viktor Egebo. Jag är medlem här i Furubackskyrkan Barnarp. Och idag så sänder vi den här andakten digitalt med ett videoklipp. Och du är varmt välkommen. Om du sitter i bilen eller sitter hemma i soffan så önskar vi att du ska känna dig delaktig och att du också känner att det här videoklippet får komma till dig som en hälsning från kyrkan. Vi kommer att fortsätta sända sådana här videoklipp. Kommer komma några stycken framöver. Så varmt välkommen att vara med och vara en del av detta. Temat för kyrkårets kalender är frälsning, frälsningen. Och jag börjar med att läsa ifrån dagens episteltext som är från andra Petrus brev, kapitel 1. Vers 2. Nåd och frid åt er i allt rikare mått genom kunskap om Gud och Jesus, vår Herre. Ty allt som leder till liv och Guds fruktan har hans gudomliga makt skänkt oss genom kunskapen om honom som i sin härlighet och kraft har kallat oss. Han har gett oss sina stora och dyrbara löften för att ni tack vare dem ska bli delaktiga av gudomlig natur sedan ni kommit undan det fördärv som begäret drar med sig i denna värld. Sök därför med all iver att till er tro foga styrka, till styrkan kunskap, till kunskapen självbehärskning, till självbehärskningen uthållighet, till uthålligheten gudsfrukten, till gudsfrukten broderlig omtanke och till omtanken kärlek. Den här texten visar på ett bra exempel på när frälsningen, tron, leder vidare till handlingar. De avslutande orden med omtanke blir till kärlek. En omtanke som blir till en kärlekshandling. Att jag tänker på en medmänniska och så ringer jag ett samtal. Eller jag frågar om jag kan hjälpa till. Eller att jag knäpper mina händer och ber en bön för honom eller henne. En av synonymerna till frälsning det är försoning. Och det är också ett sätt som frälsningen många gånger har predikats och undervisats. Så att Gud och mänskligheten blir försonade genom korset. Genom Jesus död och uppståndelse på korset. Men ibland finns risken, tror jag, att vi på olika sätt att förklara frälsningen också riskerar att minska den. Det finns en önskan att vi ska paketera den, att det ska bli 3 steg eller 5 steg till frälsning. Men i Bibeln, både i Gamla Testamentet och i Nya Testamentet, finns det många olika ord för ordet frälsning. Och det finns synonymer till frälsningen. Och det finns också när vi läser om de orden som översätts på svenska till frälsning, så finns det förklaringar till hur det här ordet används. Om det böjs på olika sätt i grekiskan eller då i Gamla Testamentets hebreiska. Och jag tror att det är viktigt att när vi tänker på ordet frälsning, att vi inte försöker att bara liksom förminska det till en handling vid ett tillfälle. För om vi kollar på korset och korsfästelsen. Frälsningen, försoningen som sker mellan Gud och mänskligheten på korset. Den skedde då för 2000 år sedan. Men den har skett om och om igen. I människors liv och i mellan människor och mellan folk. Den kan ske också i mitt liv idag. Frälsningen, försoningen. Det är inte bara vid ett tillfälle i min egen historia utan det kan också ske idag. Att jag får försonas med Gud. Att jag får försonas med andra. Med min fru eller med mina vänner, med min familj. Frälsningen är som en väg som leder genom skogen. En dörr som öppnas. En bro som byggs. Och det är Jesus som är den bron. Jesus som är den dörren. Jag måste inte leta efter ett snöre som hänger ner någonstans som jag ska greppa. Eller en hand som sträcks ut. Utan snarare i så fall så är det en hand som läggs på min axel. Där Jesus är så nära att jag inte behöver leta efter frälsningen eller Jesus. Jag vill läsa ett avslutande ord ifrån Galaterbrevet. Kapitel 3, vers 28. Det är inte med i kyrkårets kalender för den här dagens tema. Men jag tycker ändå det passar bra in på detta temat.
vers 28, Galaterbrevet kapitel 3. Nu är ingen längre jude eller grek, slav eller fri, man eller kvinna. Alla är ni ett i Kristus Jesus. Försoningen mellan oss. I ett religiöst perspektiv var det mellan judar och hedningar. I ett politiskt perspektiv mellan slavar och fria människor. Och i ett annat perspektiv mellan män och kvinnor. Och jag tror att vi verkligen kan ta till oss den här hälsningen idag. Att jag kan ta till mig den och att vi behöver den idag. Försoning mellan varandra. Tänk om det skulle bli något som vi får vara mer och mer kända för. Som kristna får bli mer kända för. Försoning. I en tid av politiska konflikter mellan presidenter, mellan partier, i gängkriminalitet och politiska åsikter om hur det bekämpas bäst. I en tid när vi har många människor som flyr ifrån krig och naturkatastrofer. Tänk om vi skulle kunna få bli bärare av ett budskap av försoning. Försoning mellan människor, försoning mellan folk och försoning mellan oss och Gud. Min fråga till oss är, hur kan försoningen och frälsningen få bli synlig idag? I våra liv, igenom våra liv. Jag avslutar med att be en kort bön. Tack Jesus för att du har dött för oss och att du lever för oss. Tack Jesus för budskapet om frälsning för alla människor. Och tack för budskapet om försoning. Tack för att du har försonat oss med dig. Och tack för att vi kan få ta med oss denna försoningen in i vår vardag, in i våra liv, med varandra, med vår familj, med våra vänner, men också med arbetskamrater och andra, att vi kan få bära ett budskap om försoning vidare. Amen.